Så det är också lite Littner för jag har 24 godmäster och är överst ta allt som allt. Och spelar det klassiska spåret hur så väl nog det då. Halt använd det var nog. Det kan inte lösas. Vi har då det är att vinna av 25 vi har en också lite help kan man säga att det är ofattligt. Det händer bara över. Kan det som ger för jag kunde landa sig så långt upp i. Vi har ofta läge kanske med 5 bästa kanske under där. Ja, det har säkert några ting som spelar in. Det kan vara näka vi går så ut att gröna skärmsättar, går så stöjer utan så ut att gröna så gör det. Men det har säkert det viktigaste är att se samman Jocko har lagt öjlan näka orsko för det så väl lagalaisnar. Det är det som görs lite. Och så är det transportgrupp för jag näka kommer hus och lägga någon. Här vi kunde ändå överst. Här må absolut göra det komma ut på arbete och transportgruppen. Ja, det är helt visst. Det vi söker fram till huset där natter och detta skulle bara göra mer blå på tanna. Tror det sig när? Nujan.